Upplysa er om.
vi alla tre inte på en gång kan säga gärna vet. Utan här måste en av oss säga varsågoda, ta för er. Vem då? Ja, vem? Det var just det jag ville fråga er om. Jag appellerar till er solidaritetskänsla och goda uppfostran. Titta, en mås! En mås! Det låter kanske brutalt, det som jag nu säger. Men jag måste bekänna att jag är en förfärlig egoist. Jag har alltid älskat mig själv. Redan i grundskolan så satte jag i mig hela smörgåsarna. Alldeles själv. Delade aldrig med någon. Inte vackert gjort. Men sådant är livet. Jag föreslår att vi drar lott. Utmärkt. Det vore faktiskt det bästa. Jag föreslår att vi gör på följande sätt. En utav er säger en siffra. Sedan så säger nästa en annan. Siffra. Till sist så ska jag säga en siffra. Om summan av dessa siffror blir jämn, så är det jag som blir uppäten. Om däremot summan skulle bli ojämn, så är det en utav er som vill stå. Egentligen är jag motståndare till allt sorg. Och vad händer om du räknar fel? Ni har inget förtroende för mig. Ja, vad ska vi göra då? Vi måste hitta på en annan utväg. Vi är i alla fall civiliserade människor. Och att dra lott, det är kvarleva från äldre och mindre upplysta epoker. Rena vidskepelsen. Ja, men då skulle vi istället kunna anordna allmänna val. Ingen dum idé. Har du någonting emot om vi går till val under samma partibeteckning? Det skulle förenkla det hela. Det parlamentariska systemet har överlevt sig själv. Men det finns ingen annan utväg. Om ni inte hellre önskar diktatur, vill säga. Då är jag beredd att överta makten. Nej. Nej, ner med tyranniet. Alltså, fria val. Och hemliga. Och inga korrelationer. Var och en kandiderar ensam. Den här hatten kan fungera som valurna. I den lägger vi rösten. Jag har ingen penna.
Och så tillval. Tillval. Ett litet ögonblick. Om vi nu anordnar val som det anstår civiliserade människor, så kan vi inte gå förbi den valpropaganda som överallt i världen föregår det. Om du insisterar på det så. Ja. Låt oss sätta igång och agitera då. Låt det gå fort bara. Den här stolen kan fungera som talarstol. Vem vill börja? Kanske du. Jag vill helst inte. Jag har aldrig varit en bra talare. Men det var ju du som kom med förslaget. Ja. Det var du som gjorde politik av det hela. Då får du också börja. Om du önskar det så. Känner ni er inte rörda? Det här är inget argument att komma med. När det rör sig om det allmännas bästa, så spelar inte känslorna någon roll. Barnen kan gunga sig själva. Ja, och säkert mycket bättre. Ja, säkert mycket bättre. Det finns parker med karuseller, slänglungor. Nej. Barn är inget argument att komma med. Framtiden.
och inte uppnått allt som jag drömde om. Men jag känner att ännu är inte för sent. Ännu kan jag åstadkomma en hel del. Jag svär att nu ska jag ta i på allvar. Nu ska jag ha mitt mål framför mig. Det är sant att jag har haft en depressionsperiod. Inget självförtroende. Inget hopp om framtiden. Lätt jag också. Men jag ska ta igen det. Det svär jag, jag ska ta igen det. Jag ska träna upp viljestyrkan. Forma om min karaktär. Skaffa mig vetande så att jag ändå kan nå allting som ännu väntar på mig. Jag lovar att det ska bli någonting av mig. Högre. Jag säger att jag lovar att det ska bli någonting av mig. Subjektivism. Vi vill ha mat. Kollega, låt oss ta det på tre. Vi vill ha mat! Jag ber er, var snälla. Nu är det min tur. Kamrater. Jag är inte någon lärd person. Jag tycker inte om att prata mycket. Att jobba däremot, det är någonting annat. Sen mina barndomsår har jag varit mycket intresserad av det kulinariska, inte själva ätandet. Nej, jag är en blygsam människa. Jag fordrar inte mycket av, för att säga sanningen. Så tycker jag inte om att äta. Man kan ge mig vad som helst och framför allt, jag äter mycket lite. Minsta möjliga. Eller vad säger jag? Jag äter överhuvudtaget. Inte alls. Kanske för ett par år sedan åt jag en eller annan bit varannan dag eller så. Men nu. Nej.
Med ätandet är det slut. En gång för alla. Istället har arbetet med att tillaga maten blivit mitt livs största glädje. Det finns ingenting trevligare för en kock än att efter långa, noggranna förberedelser framför spisen se hur andra äter kockens mat och låter sig väl smaka. Det är den enda belöningen jag begär. Jag vill bara tillägga att jag är specialist på kötträtter. Mina såser har inte sin like. Det var allt jag ville säga. Nu är det din tur. Som en soldat. För det första så vill jag inte alls påverka er. Det är ni själva som ska bestämma. Jag är bara er tjänare. Och er vilja är helig för mig. Jag äter vad jag får. För det andra så är det inte mycket att diskutera. Jag är osmältbar. Jag har alltid varit benig, tunn och seg. Två av mina revben är av järn. Levern är bortopererad. Det ena benet är kortare än det andra. Och jag är inte så säker på vad trikiner beträffar. Jag har inget att dölja. För det tredje så vill jag inte vara någon demagog. Jag tycker om klara besked. Om ni inte väljer mig så kan jag lova att den andra ska få båda lårbenen och skinkorna.
För säkerhets skull så vill jag upprepa det sista. Ifrån tungan avstår jag inte. Det var allt. Framåt, kamrater. Bravo! Da Capo, länge leve talaren. Är du nöjd nu? Du var storartad. Fast jag måste påpeka att jag kan inte äta skinka. Jag mår inte bra av det. Om det nu inte spelar någon roll för dig. Mina lyckönskningar. Om du tillåter mig. Det var ett skakande tal. Det var tungan beträffat. Så är jag helt på din sida. Kampanjen bakom oss. Då kan vi rösta. Hatten tjänstgör som valurna. Låt oss nu gå till varsitt hörn av båten. Så kan vi skriva ett namn. Det var inte alls meningen. Ursäkta mig. Då så. Då kan vi lägga ner röstsedlarna i hatten. Så kan vi räkna. Jag är väldigt nyfiken. En sån här röstning letar aptiten. Låt oss minnas att situationen alltid räddats av en frivillig när alla andra utvägar sviker. Kära, högt värderade kollega. Nej. Nej, jag vill inte höra något. Lyssna nu då. Kära, högt värderade medmänniska. Vi vet alla att det är omöjligt att dölja sådana karaktärsdrag som offervillighet, kärlek till nästa, solidaritetskänsla. Från första stund
aldrig i mitt liv sett en bättre människa. Vi är lyckliga att vårt kollektiv till sist kan besvara din brinnande begäran om ett tillfälle att få realisera din inre dolda längtan. Du längtar efter att få bevaras i vårt minne som en djupt bördad människa. Tillbaka dragen, kollegial, smaklig. Jag längtar inte alls. Och hur ska vi förstå det? Vill du inte anmäla dig som frivillig? Inte alls. Du sviker kollektivet, kollegornas förtroende. Du vill inte. Nej. Det är ju förfärligt. Du framhärdar. Kategoriskt. Jag har inte den minsta längtan efter att bli hjälte. Från och med idag så behöver du inte längre hälsa på mig. Vi har ansett dig en rättskaffens människa. En patriot. Och så visar du dig vara en skurk. Adjö. Du har nu gjort oss mycket besvikna. Äran betyder alltså ingenting för dig. Men frånsett det skulle vi kunna fråga dig om du har något förslag på vad vi ska göra. Vi vore mycket tacksamma. Förslag. Gärna det. Ända sedan jag var liten så har jag drömt om allmän rättvisa. Jag begär bara rättvisa. Ingenting annat. Det förvånar mig verkligen. Hur kan du vara så säker på att rättvisan inte just vänder sig emot dig? Det vill säga, utpekar dig som den lämpliga kandidaten. Det är mycket enkelt. Ända sedan jag var liten så har jag varit olycklig. Ingenting har lyckats mig. Omständigheterna har alltid vänt sig emot mig. Alltså, så förväntar du dig nu att rättvisan ska gottgöra dig för all den brist på tur som du hittills haft? Ja. Det är verkligen egendomligt. Att det är framförallt de missnöjda som beklagar sig över bristen på någon allmän, universell, allomfattande rättvisa. De som vill ha rättvisa
oss sätta oss ner. Jag talar inte med den där människan mer. Ända sedan tidigaste barndom så har jag varit föräldralös. Stackars mamma. Stackars pappa. Ja, det var precis det jag ville säga. Sanningen att säga har jag aldrig haft några föräldrar. Och du då? Har du någon mor? Ja. Jag har en mor. Just nu begråter hon mig i sin ensamhet. Stackars mamma. Det förefaller mig som om saken vore fullständigt klar, sett ur rättvisans synpunkt. Skulle du med lätt hjärta kunna göra en föräldralös något ont? Föräldralöshet ses även bland vilda folkslag som den värsta utav olyckor. Om någon av oss föräldralösa skulle bli uppäten, så skulle det vara ett slag i ansiktet på den mest elementära rättvisa. Inte nog med att vara föräldralös, utan att till på köpet bli uppäten. Men... Nej. Det hela är klart som dagen. Du har alltid haft din mor. Du har alltid haft det bättre här i livet. Tycker inte du att det är dags att betala tillbaka den moraliska skuld som du står till oss föräldralösa? Vi som aldrig känt en mors omvårdnad eller ett hems värme. Och nu dessutom, när din mor av vad du sa redan begråter dig. Men det är mycket möjligt att min mor inte längre lever. Hon har varit så dålig på sista tiden. Och det var så länge sedan jag var hemma sist. Du talar som en barnunge. Vad har du för bevis? Ja, vad har du egentligen för bevis? Jag säger ju att hon inte mådde så bra när jag sist träffade henne. Hon har pratat så mycket på sista tiden.
vår tids sjukdomar. Fantasier. Din mor är säkert vid bästa hälsa. Hoppas att hon får ett långt liv. Medan däremot du. Medan däremot våra föräldrar. Säg mig, kollega. Minns du de där kalla vårkvällarna? När vi som barn sprang runt. Halvnakna och utfrusna. Och sålde tändstickor. Våldna härifrån det förflutna. Och säg mig. Minns du den där avlägsne släktingen? Giribuken. Som stal för oss. Som tog den sista fläskbiten. För att ha som bete i råttfällan. Påminn mig inte om det. Det vore bäst att få glömma. Förlåt. Men jag tyckte precis jag hörde någon ropa. Du försöker bara byta samtalsämne. Andra människors olycka väcker inga som helst känslor av medlidande hos dig. Tänk. Den där människan hade en boll att leka med i sin barndom. En boll och en nallebjörn. Nu hörs det igen. Alldeles tydligt. Det verkar faktiskt vara någon som simmar hitåt. Chefen. Det kanske är någon som har mat med sig. Jag ser tydligt att människan simmar med bara ena armen. I den andra håller den ett stort föremål. Det är inte alls uteslutet. Händer det inte ibland att en bonde på väg till torget trillar i vattnet med sin gris? Bonden simmar omkring och håller ett krampaktigt tag om grisen. Sin enda egendom. Nu ser jag! Människan har uniform på sig. God dag. Har du mat med dig? Inte det minsta. Jag skulle gärna själv vilja ha en bit mat. Jag trillade i vattnet före frukosten. Men där är du ju. Jag var verkligen ett egendomligt sammanträffande. Känner du den här människan? Naturligtvis. Hon har brutit posten här i 10 års tid. Jag visste inte att du var till sjöss. Men det passar bra. Jag har ett expressbrev till dig. Till mig? Ja. Jag var just på väg till ditt hus i havet när vågen svepte mig med sig. Jag simmar rätt bra som tur är. Här är brevet. Ni kanske ursäktar mig. Är den där uniformen äkta? Alldeles äkta. Bara lite våt. Du förstår, när man trillar i vattnet. Tro! Vad är frågan om? Mina kollegor. En sorglig nyhet. Min mor lever inte längre. Ja, du fattades bara det.
Jag vill, av den anledningen, rikta er uppmärksamhet till att jag inte heller har några föräldrar kvar i livet. Vi måste därför ta upp förhandlingarna på nytt. Och än en gång behandla frågan om vem som ska bli utbäten. Jag protesterar! Det här har inte gått rätt till! Det här har du säkert skokat ihop med brevbäraren. Vi förhämtar en ämbetsman i tjänsten. Nå, vad har du betalat brevbäraren? Eller är det kanske gamla skolkamrater? Dina insinuationer saknar all grund. Du kan fråga brevbäraren om du har lust. Om vi hade kommit överens om det här. Utmärkt. Det ska jag strax göra. Om brevbäraren svarar ja, om brevbäraren erkänner, så kommer vi att äta upp dig utan appell. Om däremot brevbäraren skulle neka, så äter vi upp brevbäraren. Vad menas med det här? Man hinner knappt komma innan för tullen så blir man uppäten. Vad ska det här betyda? Du ser, det är just därför. Du passar utmärkt. Frisk, färsk, nysköljd. Chefen, vi kanske bara borde äta upp bägge två. Vad sägs som sauterad brevbärare? Den ena tar vi till stek. Den andra gör vi smörgåsbord av. Eller kompott. En del kan vi marinera och spara till längre fram. Eller också så tar vi den ena som fyllning i den andra. Vilken delikatess! Kanske åtminstone Breva har sina föräldrar kvar i livet. Vi, ensamma, föräldralösa, vi borde fråga brevbäraren. En av dem skulle vi kunna få vin av. Men vad skulle det bli för bourgogne av en brevbärare? Ja, ja, det är mycket riktigt. Som bourgogne blir jag mycket medelmåttig. Men som brevbärare, här är jag bra. Ja. Men varför förakta ett äkta värdig postiljon? Om du vittnar falskt om att vi hade kommit överens om det här, ska jag klaga på dig hos post- och telegrafdirektionen? Behöver jag inte oroa er, jag har bakom mig 30 års oförvitlig tjänst. Syn på den tiden. Nå, vad svarar ni? Ja eller nej? Om det här meddelandet om moderns död är påhittat, så kommer du att få båda njurarna och en bit sidfläsk.
till tjänst. Låt dig inte påverkas. Jag ber dig. Jag är inte rädd. Jag är en rättskaffens brevbärare av den gamla skolan. Inte kan man knyta mig med några ljudbitar. Vi skulle ytterligare erbjuda dig ett knä. Men mer har vi inte råd med. Nej, tack. Ni ser det här krönta posthornet på min krage. Det förpliktigar. Och jag tänker inte vanära det. Adjö. Nej, det är inte värre. Först måste du svära på att du är oskyldig. Stanna nu. Nå. Här är i alla fall brevet. Nu kan vi alla se att du rätt. Är vi alla jämställda? Ingen av oss har sina föräldrar kvar i livet. Kollega! Skulle du vilja börja duka? Påminn oss med det här. Vi alla är jämställda. Du glömmer den historiska rättvisan. Vad menas med det? FN ska ta fram burkslaget. Det handlar inte bara om våra föräldrar är kvar i livet eller inte. Utan om vilka våra föräldrar var. Föräldrar som föräldrar. Vad var din far? Chefen har blivit namn med lite tårtfart. Min far? En kanslist, en sender. Ursäkta. Jag glömde få kvitto på det. Vi pratade om att äta upp varandra allihop, så jag glömde helt bort det. Var ska jag skriva upp det? Där. Tack så mycket. Vad hände upp i vitt? Jag fick se honom tillbaka. Adjö. En kanslist, säger du. Och vet du vad min far var? Nej. En enkel vedhuggare. Och min kollega här har inte ens haft någon far. Utan din mor fick dig till följd av nöd och fattigdom. Så medan din far satt i en snygg kanslibyrå i en skön fåtölj, så var min far ute i skogen och högg ner träd. Så senare blev till papper som din far skrev sina indrivningshot på, riktade till min kollegas stackars mor. Jag har ju ingenting med det att göra. Och det är just därför som vi väljer att kalla den rättvisa som bjuder oss att äta upp dig. För historisk. Vem är det som kommer simmande nu då? Det är ju jag. Ers jag. En gamle trotjänare. Vilken lycka att få se dig igen. Vad? Ska det här betyda? Känner du
fick se dig. Nu är jag så lycklig. Jag befaller dig att genast hoppa i vattnet och drunkna. Som du befaller. Strax var jag lycklig. Var jag lycklig. Kärten drunknade. Alltså den historiska rättvisa. Ja, jag ser. Jaså? Du har bott i ett slott. Du har ridit på ponny. Jag på en ponny. Min far visste inte ens vad en ponny var för något. Du verkar tillskriva mig minnen ifrån din egen barndom. Detta är lögn. Vill du kanske påstå att det var jag som red på en ponny? När jag var liten? Ja. Du ser, du sa det själv alldeles nyss. Nej. Det här går för långt. Jag svär att jag aldrig haft något att göra med någon ponny. Inte jag heller. Min far skulle inte ens haft råd med ett ponny förr. Han var, som jag sa, analfabet. Stackars lilla ponny. Ingen vill kännas vid. Hör du nu? Tycker du inte synd om djuret? Du har i alla fall ponnyn att tacka för många lyckliga stunder i din barndom. Eller två knivar. Två.
ju ändå civiliserade människor. Förlåt mig. Flytta besticken lite mer åt höger. Förlåt mig. Jag ville bara säga att jag är förgiftad. Den där servetten är knölig. Men säkert. Jag ville inte säga det innan. Men jag tycker synd om er. Den här gaffeln är smutsig. Den får vi diska om. Det är inte alls så att jag vill dra mig tillbaka. Jag ville bara påpeka saker som en värntjänst. Jag tycker själv om att äta gott. Och jag vet att ögat är snålare än magen. Om jag inte hade varit förgiftad, då skulle jag absolut inte ha sagt någonting. Men nu, om saker nu är, tyckte jag att det helt enkelt var en skyldighet. Ska vi börja? Jag ska bara vässa kniven. Jag vill inte påstå att det här med förgiftningen är någonting obotligt. Det går säkert över om ni bara ger lite till tåls. Om jag får vila en dag eller två, så är det borta. Jag kan lägga mig här i hörnet av båten, så stör jag inte. När jag mår bra igen, ska jag säga till. Det är inte alls så att jag vill dra mig undan på något sätt. Kollega, visst fattas det något? Nu vet jag. Blommor på bordet måste vi ha. Sådär ja. Riktigt smakfullt. Nåd. Två dagar kanske för mycket. På sin höjd en dag. Ni vet vad man säger. Uppskjut gärna till morgondagen vad du kunde äta idag. Nu är kniven bara så bra. Ska vi säga några timmar? Det räcker. En timme bara. Det är tid nu. Ja visst. Men skulle jag kunna ge er ett litet råd? Alldeles ogenyttigt. Vad gäller saken? Ett litet råd bara. Rent kulinariskt. Tycker ni inte? Tycker ni inte
Den saken tänkte jag inte på. Kollega, vad anser du? Jo, det kanske är bäst. Man kan ju få grus i tänderna. Jag ska skrapa. Hygien, det är förutsättningen till all god föda. Bakterier kan man inte se med blotta ögat. Men jag känner hur de kliar. Jag sätter mig här på båtkanten och doppar fötterna. Det är rätt. Ännu har ingen tagit någon skada av god hygien. Utan tvärtom så ska god hygien vara nyckeln till ett långt liv och en god hälsa. Du ska strax få en handduk. Bestäm att jag... Jag trodde att den saken var avklarad nu. För en stund sedan så sa du någonting om offervillighet. Ja, jag sa att offervillighet, det är något vackert det. Fortsätt. Säg någonting mer. Det finns inte så mycket att säga. Offervillighet, hängivenhet, solidaritetskänsla. Ja, det är sant. Och du som inte ville tro mig. Jag förstod inte bättre då. Men nu ser jag att det ligger någonting i vad du sa. Du är trots allt inte så dum. Nu när ädla känslor börjar röra sig inom dig. Men räcker det inte med vänsterfoten nu? Nej. Det behövs lite mellan tårna också. Men för att återvända till saken. Så känner jag hur en bättre människa börjar vakna in. Fast ert beslut är återkalligt. Men kära kollega! Jo, vad var jag pratade om? Jo, en bättre människa. När allt kommer omkring är det ju en sak. Att bli uppäten som ett vanligt offer för övermakten. Och en helt annan. Att vara en bättre människa. Som av egen drift. Med andra ord. Låter sig uppätas av egen fri vilja. Men det hela är bestämt, en gång för alla. Mitt hedersord. Inget att göra åt dem. Jo då, vad var jag pratat om? Jo, det ger en inre tillfredsställelse. Förstår ni? En känsla av
äntligen har du tagit ditt förnuft till fånga. Här har du tvålen. Ni får inte tycka att jag är viljelös massa. Ingen tycker om att vara det. Nej, absolut inte. Tvärtom så kommer det gå till våra magar. Nej, jag menar våra minnen. Som en djupt bördad människa. En ljus gestalt. Men räcker det inte med vänstra foten nu? Jo, visst räcker. Högra foten behöver förresten inte tvättas. Den är alldeles ren. Ge mig handduken, då ska jag strax vara färdig. Nej. Höger foten tål sig en liten gnuggning till. Om du önskar det så. Det är bäst så. Ja. Jag är den första som fattat det stora beslutet. Den första som går att offra sig för andra. Det skulle behövt såpa till de där fötterna. Tvålet duger alldeles utmärkt. Vi kan vänta. Vänta? Mina kollegor. När ni är så unga. Aldrig i livet. Jag är redo. Nej. Höger foten tål sig en liten gnuggning till. Nu, när jag har kommit till insikt, så spelar fötterna inte längre någon roll. De kan lika gärna vara smutsiga. Har du handduken? Mina kollegor. Jag tackar er. Äntligen har jag blivit en riktig människa. Jag har funnit de ideal inom mig som jag så länge har saknat. Inget att tacka för. Jag har min värdighet. Och bara jag, ensam, har
beslutat mig för att offra mig för det övriga. Om ni inte har något emot det, så skulle jag ännu vilja hålla en liten tal om friheten. Blir det långt? Bara några ord. Låt gå. Låt oss resonera logiskt. Om den äkta friheten är någonting annat än den vanliga friheten, vart ska man då söka den? Äkta frihet finns där vanlig frihet saknas. Och just därför... Chefen var det sant. Människan är redan...